Tjenare allihopa! Det här var väl ganska länge sedan. Ja, ni kanske undrar allihopa, vad hände? Varför blev det inga filmer? Det finns en tråkig anledning. Jag får inte göra filmer. För att jag slog i huvudet. Sjukhuset säger att jag inte får göra filmer först jag är bra igen. Men under tiden jag frisknat till så skapade jag nya klistermärken. Och jag hade precis en tävling på Instagram. Där man kunde vinna skata stickers. Inte sån här stor, men den här, kolla. Det var så många som ville ha, så då tänkte jag att idag och imorgon så kan man få köpa denna storlek eller denna storlek. Så här ser han typ ut. Shabam! Men hur skadade Erik sitt huvud? Jo, han ramlade ner för berget. Det kommer komma en video från det här. Det här var så jävla roligt. Det här. Alltså, jag tror vi måste fortsätta. Alltså. Nu ska jag försöka lära byggjobbarna en svensk fras. Jag ska lära dem. Tjena snygging, kan jag få ditt nummer? Can you say it? Tjena snygging, kan jag få ditt nummer? Oj, du kunde det ju! Den här killen då. Are you afraid of the camera? Yeah, no, yes, yes. I got one. I'm not okay. Can I have a phone? No, this is for the YouTube channel. YouTube! YouTube! Jag vet inte riktigt om de är helt med på det här, men... Okej, det där var mina polska vänner. De bygger, jag vilar huvudet, ni kan köpa stickers, och snart kommer en video om... mitt huvud. Och i den videon så kommer det vara mycket mer grejer. Så det kommer vara hopp som ni inte har sett. Jag tror ni kommer gilla den sjukt mycket. Det är ju bara idag och imorgon ni kan köpa stickersna. För sen åker jag. Och då kan jag inte posta. Nästa video. Jag vet inte. Alltså det här var ju sjukt roligt. Så jag tror jag vill fortsätta. Men jag kan ju inte fortsätta nu. För jag får ju inte. Ja men ni får hålla koll på min Instagram. Så säger jag till när det kommer en video. Puss puss alla vänner.